så tar det alltid slut. Och nu när alla våra pusselbitar hamnar. Om du är tillsammans med en tjej och hon bara bajsa ner sig. En gång man bara, oh, det händer. Men om man gör det liksom frekvent. Vad har du gjort? Jag bajsar på mig. Varför det? Jag vet inte. Det jävla skratt han har. Det var kul. Det kanske kommer finnas smak av räkor. Och det är inte från räkorna. Tack för all support. Och vi, ja, bra. Ett, två. Åh! Oh! Får man ligga av det här? Rycker lite i bagetten. Eller vad säger man? Fan, vad gott det var. Mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en YouTube-video. Och idag ska vi testa laga virala TikTok-recept med en väldigt intressant gäst. Det här är en man som inte är en främling till virala saker på internet. Varken det recept eller det roliga sketcher där han klär ut sig saker. Men han är mest känd för sin liksom girth, big dick energy. Mina damer och herrar, presenterar en kärlek till kanalen, Hampus Hedström! Big dick energy. Jag skuttar in, det är inte så jävla big dick energy. Det är väl verkligen det, jag är så säker så jag bara du kan skuttar in med min big dick. Ja, välkommen. Tack. Är du bra på att laga mat? Alltså det är ju ett skämt det här, för när du sa det här, jag det gör vi som en kul grej, men du är ju seriös. Nej men det här är en fullskalig verksamhet. Alltså kolla på den här tallriken liksom, ja. Det är så mycket. Shoutout till Kristoffer Charles. Det är mat-tina på den där. Det är riktig mat-tina. Det finns också ett historiskt klipp med mat-tina. När hon hackar massa pulver. Va? Ja, vi kan slänga in det här, ni som vet, ni vet. Ja, det här får bli min favoritdessert. Den är färdig. Rullar det runt, den skarven neråt. Okej. Är du bra på att laga mat? Nej men så fruktansvärt, jag lagar inte mat, jag kan inte laga mat. Men vad äter du för något? Du har riktigt Karins lasagne-aura. Ja, jag älskar Karins lasagne. Det är så jävla älskar nice. Och såhär Findus färdiglagade oxhjälpar. Men alltså vet du, när vi var små, då var frysrätter såhär, nu frysrätter är så jävla bra. Alltså det är helt sjukt. Det är också 2% mat och 98% så motorväg. Ja, varför tror jag också S ser ut så här? Det är liksom ingenting här. Men du är ändå lite bastant. Ja. Men vi ska inte bara laga virala TikTok-recept utan vi ska också svara på lite frågor som folk har skickat in. Och jag sa, ingen fråga är för konstig. Nej. Så jag vet inte riktigt vad det kommer bli. Men vi har Hampus, väldigt känd, Borås enda man. Känd från Då är vi igång, Sveriges enda talkshow. Mm. Som kommer vara drivande i de här frågorna. Men vi ska också laga mat som sagt. Det är mycket här på en och samma gång. Mm. Och det första vi ska laga, vi ska titta på det här receptet nu, så tänker jag att vi gör varsin. Och så får grabbarna komma in och smaka också. Så, här. Så det blir inte en tävling, men det blir liksom... Vad vinner jag? Det är det enda jag bryr mig om. Vad du vinner? Vad vinner jag? Du vinner vad du vill. Vad vill du ha? 10 lax. 10 lax får du. Alltså i frisk. Okej. Jag ska ta fram jag är på det. Det är bra. Du får fiskpinnar. Du får fiskpinnar får du. I som frysmat. Du, det är typ det jag käkar. Okej, det här är alltså recept nummer 1. Visste du att man kan göra så goda pizzavåfflor på bara 5 minuter? En perfekt lunch här efter påsk. Och ja, jag lovar, efter det här ska våffeljärnet få vila ett tag. Men det här var ju så himla smidigt och gott. Men apropå pizza, om du får välja en enda pizza att käka resten av livet, vilken skulle du ta då? En fyllig calzone, enkel Vesuvio eller en klassisk kebabpizza? Jag skulle nog köra på en starka steka. Jäkla så gott det. Kommentera ner det, hej! Okej, okay. Man sa inte man gör. Nej, det är det här vi har att jobba med. Ah, content. Det, ja. Det är lite utmaning. Så vi har tortillabröd. Ja. Vi har lite liksom produkter. Och så jag tänkte vi sätter igång bara och så... Det här är det bästa jag vet. Lyra. Nej men alltså jag käkar det här ur burk, ur kylen. Det står alltid sån här i min kyl. Och så tar fram, ja, så tar fram en tesked och bara sitter och käkar det. Här är riktigt rich people. Alltså det här är så gott. Jag känner mig alltid förmögen när jag äter det. Mm, alltså det är godis som finns. Vi gillar havet vilket det heter. Jag älskar det. Du och Barad inte funkar bra. Nu ringer Emil Hansius. Nu klickar den jävel. Så. Han har en ny SVT-serie. Och du är med. Ja, just det. Det kan ni kolla på. Ja, gud det är ja. Gratis reklam. Jag är liksom kompisen som kommer dit ibland. Okej, vi har varsitt våffel igen. Här får du din liksom, ta på botten. Och så kör vi, så må bästa man vinna. Men, samtidigt som vi gör det här så ska ju Hampus ställa oss lite frågor. Hampus, har du fråga nummer 1? Hur är det att vara känd? Hur är det att vara känd? Skulle du säga att du är liksom A-list celebrity? Nej, nej, men i Sverige har vi ju inga A-list. Vi har väl liksom... Vem är kändast i Sverige? Kändast i Sverige? Ja, men då får det inte vara att de är kända utomlands alltså. Nej, lokalt. Ja, så Sara Larsson räknas inte, nej, för hon typ hon är ju lite i USA. Och hon är väldigt mycket i USA. Typ. Och vad svårt, men då måste det vara typ så här en julvärldsaura. Typ så här David Batra-människa. Det är väl typ det jag kommer på som är... Nej, men Persbrandt. Ja, men nej, det var ju förr.
Vem är kändast? David Batra eller Bianca Ingrosso? Bianca Ingrosso. Visst är det? Det tror jag faktiskt. Det skrivs mer om Bianca. Hon... Benjamin Ingrosso, han är på liksom Europa-turné. Ja, men jag fattar. Och han gör det fett. Alltså jag ser hans klipp, jag bara, alltså jag blir lite så här. Men man, jag vet att det var någon som frågade också, vem är eran manliga kändis-crush? Jag skulle våga vilja påstå Sebastian, nej, inte Sebastian Ingrosso. Benjamin Ingrosso. Alltså jag är på det. Alltså han har ju liksom anammat den här 70-tals-viben av liksom rock'n'roll Ted Gärdestad. Han har, jag hör rykten att han är väl hängd. Alltså, hur hör man sådana rykten? Nej, men det är när man jobbar med Sofia Wistam på Energy Morgon. Men inte det som är svaret på frågan. Hur är det att vara kändis? Ja, det är att man får reda på sådana saker. Det är väl det som är definitionen av att vara kändis. Ja, men att du får reda på att liksom, han ska vara välhängd. Ja, jo, det får man ju inte veta annars. Nej. Men vad är liksom, om man inte har lite väldigt mycket tur. Vad är liksom, vad tycker du är det bästa med det här jobbet? Sån här grejer. Alltså så här, jag tänkte inte laga quesadilla pizza idag och så står man här med någon skojsig människa som är väldigt liksom skoj, rolig och så gör man sjuka grejer. Man gör tokiga grejer. Vad är det värsta med ditt jobb? När Emil Hansius ringer. Men svara då. Nej. Ha på högtalare. Nej. Men vad är det värsta då? Att det går inte att sätta på paus. Det är ju en karriärsgrej. Så du bara kör på det tåget och stannar du tåget. Då liksom faller hela bron. Oh. Du kan inte sluta. Alltså nu känns det bara som att jag kopierar dig. Ja, lite. Men det är okej. Okay. Det har sina för- och nackdelar, men jag tycker absolut inte man får klaga. För att vi har det så jävla bra. Oh, hoppas. Ja, men exakt. Alltså, det har... Att vara känd är ju en nackdel. Liksom när det kommer till bara en själv som person. Ja. Men när det kommer till jobb är det fantastiskt. För det är det som gör att man får jobb. Ja. Jag ska räkna på min pizza. Får jag göra löjdomspizza? Det får du göra. Eller ska den liksom... Får jag ta lite? Ja. Får jag det? Allt det här är till ditt förfogande. Vänta, det ska vara så. Jag har en plan. Han har en plan. Jag har en plan. Alltså kändisar som klagar på att de... Jag tycker det är okej okay att liksom berätta att man jobbar hårt med stolthet. Mm. Det är det jag gör. Men jag tycker inte man får liksom säga det i negativ benämning. För att det är en lyx att vakna varje morgon och göra det man älskar. Ja. Tycker jag. Nej, men det... Ja, jag håller med. Så är det. Okay. Har vi några fler frågor, Anders? Kan du sånt här? Du måste hacka sån här jävligt. Kan du säga du? Nej. Man måste hålla långt bak på kniven. Och sen med händerna ska du hålla liksom, fingrarna inåt. Så att knogarna tar, annars skär du av de händerna. Varför har du liksom en köttkniv nu? Ja. Man tror att det här är... Oh, jävlar! Man kan tro att det här är en köttkniv, men det är inte. Det här är en grönsakskniv. Nej! Jo. Vad fan, vad är det för grönsaker? Det här, men det är det. Fan, så kan man bara lasta på liksom. Okej, okay. Grymt. Tack. Fråga nummer två. Hur motiverar ni er att jobba så hårt som ni gör? Hur motiverar man sig till att jobba? Alltså det finns väl inga alternativ. Nej, men alltså, jag tycker inte jag jobbar så jävla mycket dock. Alltså så här, jag jobbar ju mycket, men det är inte liksom... Nej, jag kan inte jämföra det med andra som jobbar hårdare. Nej, du sliter ju arslet av dig. Alltså varje gång jag träffar dig så har du liksom, ja men en ny grej, ett nytt projekt, en ny. Du jobbar ju typ bara. Ja, men det är kul. Ja, och jag tycker också det är kul. Och jag jobbar väl också. Men det känns som att du har bättre svar på den frågan. Alltså jag hittar liksom olika sätt att motivera mig på. Ja. Alltså typ när mitt larm ringer jättetidigt på morgonen. För att jag ska sända radio. Då känner väl jag, fan mitt liv suger, orkar jag inte. Mm. Men då är det liksom, ja men tänk på vad du tjänar. För att, så pengarna får upp mig klockan 6 på morgonen. Så svaret på frågan, vad är motivationen? Ja, pengar, är pengar. Nej, men så det kan jag känna så här, på morgonen ibland kanske. Att så här, oj. Tar du mina idéer? Nej, det här var lite för mycket oregon. Nej, men det kan aldrig bli. Är det där oregon? Jag vet inte. Det här är ju någonting jag aldrig ska ha hemma. Liksom färska planter. Alltså det är örter. För att käka. Nej, men det är väl en planta? Eller? Ja. Eller plantört? Alltså jag är typ nöjd här nu. Okej, okay, på med den här grejen. Vet du vad, ska jag berätta om min? Berätta. Det här är en klassisk surf and turf. Så jag har kyckling och räker. Fan, och dill och oregano. Det här kommer antingen smaka himmelrik eller rövhål. Ja, men jag kör någon mer vegetariskt tydligen här verkar som. Less is more har jag hört någon sa. Är det någon jag tror på det dock? Fuck around and find out. Men för att svara på frågan. Så typ när larmet ringer och jag vill dö. Då är det så här, jag tänker att du tjänar mycket pengar. Och sen när jag kommer dit.
Då är det liksom showen, för jag brinner ju ändå för morgonshowen som vi har. Ja. Energy morgon, varje morgon mellan 6 och 9. Men du säger pengar liksom, för ibland när du frågar mig typ när jag gör vissa grejer som inte jag får så bra betalt för. Då säger men, du... Men när du sa till mig vad du fick för men, över Atlanten. Nu lagar vi mat. Det är ett skämt. Nu lagar vi mat. Det är ett nu skämt. Lagar vi mat. Men typ nyss, då sa du, men varför gör du det? Men det är för att jag vill väl inte bara att det står i samarbete med på min gravsten. Jag vill också göra liksom lite andra grejer. Inte jag. Min begravning är i samarbete med alla. Alla som vill. Grabbar, om 2 veckor sker det. Shoutout till Fonus. De ska liksom... Är det bara att trycka ner chansen? Hur gör man med det här? Varför det? Nu blev för mycket. Ja, ah, du... Okej. Okay. Alltid så här blir. Men ställer du dig då och... Det är den här, det är mitt våffel igen. Lagar du mycket mat? Ja. Alltså, varje liksom, dag. Vad lagar du då? Igår lagade jag nyttig pizza. På libabröd. Med mager ost. Och kyckling. Du tycker det är kul? Ja, fan, jag gillar det. Men varför har han sånt jävla tryck i sitt våffeljärn? Min har ju för fan gått i pension. Nej, men det är bara olja överallt. Fan! Filma inte det. Är det ofta, brukar du ofta putsa pizzor i våffeljärn? Ska det där, du smeter ju bara ut oljan. Ja, men vad ska jag göra då? Be. Fan. Nej, jag skojar. Men... Jag blir så jävla stressad när jag lagar mat, det är ju det. Ja, men det är, precis det är för att, det är för att man måste vara beredd på. Jag får panik. Det är så här, det går när jag kokar makaronerna, men när köttbullarna också ska göra så blir det samtidigt där. Och så kokar jag vattnet över. Ja, men du, titta, vet du. Titta, nu är det så här igen. Det var så jävla bra fram till nu. Nu händer det grejer. Ja, det var... Sorry för dina japanska knivar. Åh, oh, hej. Men, för att svara på frågan. Jag vaknar på morgonen, då är jag så här, okej. Okay. Det är värt det för att det är bra betalt. Mm. Sen när jag kommer dit så är det, fan vad kul det är att sända radio. Energy morgon, värt det, så håller man på. Men man måste bara hitta, och det är perioder också. Ibland blir jag liksom motiverad av vissa grejer, ibland av andra grejer. Ja, jag fattar. Sen måste jag också betala hyra. Det är ju en alltså, jävla det är en stor grej som motiverar mig. Ränteläget. Ja, att det kostar mycket att ja, bo. Ja, det är dyrt att leva fan. Ja, är det dyrt att bo för dig? Ja, för fan. Du har ju en fet jag lägenhet. Kan säga siffran, men blipa Hampus. Mm. I ränta, amortering, avgift och parkering. Mm. I månaden. Skattade medel. Förstår du hur mycket jag älskar mitt hem eftersom jag vägrar flytta? I samarbete med Eldorado så känner vi... Så är det synd om mig. Men jag älskar mitt hem och man kan inte sätta ett pris på det. Eller uppenbarligen så kan man... Som fan! Du har verkligen... Ja. Okej, okay, jag fattar. Så att om du undrar hur jag motiverar mig till fan att jobba... fan du jobbar. Ja. Men det var det. Fan vad grym du är. Tack. Det säger jag. Hur går det för dig? Ja, men jag vet inte. Det här är något så här tyst våffel jag. Som Charles har tagit med sig. Det här är Åvikens original. Det var inte samma tryck. Jag fick fan puls från siffran. Ja, men det vad kostar ditt boende? Ja, vilken dröm. Då hade jag varit rik. Men nu är jag inte det. Det är broke ass bitch. På tal om pengar. Ja. Vad tjänar han egentligen? Ja, vad fan tjänar du? Alltså, jag vet ju vad han fick för över Atlanten. Ja, men alltså, du är ju bara... Men du riskerar ditt liv. Ja. Du måste ju få mer för ett Instagram-samarbete. Möjligt. Men alltså, så här, alltså, du vet ju hur det funkar. Så här, man tar ut en lön som är liksom det man behöver i månaden. Ja, alltså, sen kan ju bolaget tjäna mer och det är ju alltid liksom en annan grej. Om du gifter dig, ja. Man ska ju säga att, Porsche. Man säger ju att ringen ska kosta som 3 månadslön. Men det är en amerikansk grej. Men då undrar jag, om man då tar ut 4 000 i lön i 3 månader, kommer man undan billigt då? Eller är man ett as? Man sänker lönen. Ja. Fan, jag sa upp mig, men vill du gifta dig? Ja, nej då vill man inte. Vet, jag var tillsammans med en tjej förut. Och då... Var det 3 månadslön som gällde? Nej. Hon ville ha betydligt dyrare. Men... Och sen så... och sen så frågade jag om det är för mycket så här. Ja. Och då sa hon, vad kostar din bil? Och då sa jag, ja! Vi är inte tillsammans idag. Nej. Ni kanske förstår. Nej. Av ekonomiska skäl. Det blev för dyrt. Men hon hade ju en poäng. Man kan inte både bo och ha flickvän. Nej, det man får ju välja. Inte. Men det är också så här... Den frågan får man ju lite då, vad tjänar ni? Ja. Det vill man ju, man vill ju inte svara på det. Nej. Varför vill man inte det? Jävligt sant. Men det är väl liksom, det är ju så det är bara. Man pratar inte väldigt, om pengar, politik och... Det är väldigt svenskt då liksom bara, ja nej, det pratar vi inte om. Nej, i USA, du vet man ju alla de här amerikanska youtubersna, då står de ju och pratar väldigt högt och friskt om vad de tjänar och sådär. Men det är en kultur där att det är liksom fint att tjäna mycket och man får prata om det och liksom... Det finns inte det här jante. Nej, jag gillar... Varför heter det jante? Jag älskar jante. Men du är väl, du utstrålar faktiskt mycket jante. Var det inte Big Dick Energy nyss? Jo, men... Man kan inte både vara jante och Big Dick Energy.
det är svårt. Han har en lagom. Men skulle du säga att du är liksom en lagom kille? Ja, jag älskar Jante. Jag tycker Jante är fan det finaste vi har. Vad är Jante för de som inte men vet? Jante är att när du kommer till en plats eller du är i ett sammanhang så ska du vara lite lagom. Du ska inte liksom fläka, du ska inte liksom berätta för mycket om dig själv. Du håller dig lite återhållsam. Du är inte Jante. Nej, jag hörde det när du sa det. Att det enda jag gör är ju att flåsa och prata om mig själv för helvete. Men då kommer jag hit ibland och groundar dig. Ja, men det är bra. Och säger, nu lagar vi lite dålig pizza. Nu seglar vi över Atlanten. Mm. För betyder alldeles för lite pengar. Fan, men, vad fin den blir. Ja, jag tror på det här. Min är ju dessutom surf and turf. Så den kan ju också smaka liksom road. Nu slänger du med sådana här Stockholmsuttryck. Vad är surf and turf? Surf and turf, det är när det är kött och fisk. Ah. Surf and turf. Mm. Det är liksom turf, land, surf, vatten. Mm, okej, okay, cool. Okej, okay, är vi redo att smaka? Okej. Okay. Ska vi ta... Jag tar... Du smakar av din samtidigt. Okej. Okay. Mm. Mina dam... Hampus vill också komma in och smaka. Gärna. Du är välkommen. Mm. Mm. Vad så högt du då? Det var först smakade kyckling, sen smakade räkor, sen smakade dill, sen smakade oregano. Mm. Det var liksom en kulinarisk åktur. Det var etapper. Ja. Jag tog in på en resa på något sätt. Ja, det var liksom till Borås och tillbaka. Men jag klagar inte. Okej, vad kallar du din pizza då? Gött. Gött? Gött. Det är från kylskåpet. Det är ändå en nice grej. Mm. Man bara slänger upp något. Jag hade ju för fan ingenting i. Nej, det var så många bröd. Det var bröd. Det är det här de får i fängelsen på västkusten. De får rom och bröd. Trevligt, sen nattkäk. Du vet om man kommer hem lite full. Mm. Man behöver något snabbt att ha det i kylen. Ja. Snabbt, det här tog mig liksom en kvart. Det här är typ det värsta jag lagat. Alltså, men vilken tyckte du var godast? Ja, du vann. Båda var sämst, tyckte han. Nej, men första tack. Han hade mer smaker. Han jobbar också för mig, så det har han ju köpt. Ja, du får ju betalt. Det är lite Qatar-VM över det här. Mm. Okej, okay. Charles, du kan också få smaka när vi ändå, innan vi går vidare. Vad känner du? Han bara, men tänk dig om man blir så där glad av att käka din mat. Ja. Mycket av det här. Ja, örter. Mm. Ja, han åt inte upp hela. Blomster. Det är inte ett bra tecken. Han går ut och kräks. Jag lämnar till sen. Ja. Där har du. Bröd och rom kallar vi den där. En tidslös klassiker i fängelsen på västkusten. Rommen tog över lite. Men... Men, det är ju gott med rom. Det är rom på rom. Att din vinnare, Anders. Du ska jag tacka. Han jobbar också för mig. Han har också köpt. Det är Qatar-VM där. Okej, då ska vi hoppa vidare. Och det här är recept nummer 2. Våfflad potatisbulle är jättegott och så krispigt. Du lägger det bara i ett våffeljärn och pressar den så gott du kan. Sen kan du blanda crème fraîche, parmesan, lite vitlök efter smak och salt. Lägg en klick på varje våffla, sen toppar du med räkor, rödlök, gräslök, dill och lite löjrom om du vill. Så har du en förrätt eller ett tilltugg som är otroligt gott och superenkelt. Det här ser ut som det godaste jag någonsin har skådat. Nej, det är för att de pratar så jävla nära micken. Aha. Som alla jävla TikTok-kreatörer gör. Ja, det är Simon Kaffe, han är så... Jag vill gärna att du äter faktiskt lite så här. Du tar lite crème fraîche och sedan lite dulce de leche och sedan så fortsätter du med lite parmesan. De är så jävla mjuka i rösten. Ja, men nu måste vi hacka grejer här. Jag lyssnade inte. Jag kunde bara fokusera på hennes röst. Okej, vill du ha en repris? Jag måste få se en repris. Jag tittar inte ens. Okej, du får såsansvar. Vi gör det tillsammans. Ja, men jag tänkte, jag hackar, du såsar. Kommer du ihåg vad såsen var innehöll? Mm. Crème fraîche, ja, jag har parmesan. Crème fraîche, parmesan, vitlök. Ja. En grej till. Crème fraîche. Okej, har vi några fler frågor så länge, Hampus? Mm. Hur får man er fan? Är du singel? Nej. Du, det känns som att du alltid är i relation. Ja, men jag var här för typ 3 veckor sedan. Vad fan men, tror du ska ha hänt? Hur länge har ni varit tillsammans? Hur länge har ni varit tillsammans? Ja, vad är det? Det är väl massa år. Är det här samma år tjej som du var tillsammans med när vi spelade in tomtesketchen? Ja, det är det väl. Ja. Nu du tänka efter. Ja, men måste jag verkligen göra. Vi har gjort så mycket grejer ihop, Anders. Men ja, det är det. Det är en lång period. Vad är hemligheten då? Varför föll du för henne? Ja, men underbar människa och... Orka med en, tror jag det handlar om. Alltså du vet, man har så jävla mycket egenheter till exempel. Ja, men så här, jag ställer mig kanske inte att laga mat så jättemycket och man jobbar mycket och är så jävla märklig. Och då ska ju man ha någon som orkar med det. Och jag ska orka med henne. Ja. Så hittar man någon som orkar med dig, stanna. Alltså jag har... Har du aldrig känt att någon har gjort det? Nej. Va? Ingen som orkar med mig, därför är jag alltid singel. Men jag har reflekterat mycket på senaste. För jag dejtade lite ändå. Och det har inte varit så bra. Eller det har gått sådär. Vart går ni på dejter? Ja, men lite här och var. Mm. Restauranger. Jag gillar Umpoko i Stockholm, rekommenderar. Ah. Men! Det var någon som sa, min polare sa till mig sist jag var med dejt. Mm. Han bara, Anis, skriv ner de gångerna hon får dig att skratta.
Och då så skulle jag göra det, men det vart, jag skrev inte ner någonting. Mm. Jag skrattade inte. Alltså om det skrattades, då var det för att jag sa något kul. För du skrattade åt dig själv? Ja. Din egna skämt. Ja, typ. Men då insåg jag att jag har svårt att komma ihåg när Gärdis fick mig att skratta senast. Nej, men det är väl precis det. Det ska ju matcha på ganska många plan. Det ska matcha i att man ska orka med varandras jävla egenheter. Det ska matchas i skratt, humor. Nu kommer vi till det. Oh. Men alltså, jag säger inte att de inte är roliga. Det är ju uppenbarligen jag som är problemet. Mm. Men frågan var hur man får oss på fall. Ja, exakt. Då skulle jag nog säga att humor är... Humor. Eller nej, snäll. Det är så tråkigt, men snäll är så jävla bra grej. Att vara snäll. Det är så basic. Men när det blir tråkigt då? Ja, men då ska personen vara väldigt kul då. Men så länge den är snäll och kul, då har man ju typ allt. Ja, och snygg. Ja, det är väl en bra bonus. Alltså jag tänker väl att så här, man säger ju att så, utsidan ger insidan en chans. Jag tycker bara så här, och folk säger också att så här, det där växer fram. Vilket då? Utseendet? Alltså, nej, men till exempel jag är ju inte den snyggaste killen. Du är fantastiskt vacker. Nej, men alltså rent liksom objektivt. Uh-huh. Alltså jag ser inte ut som Brad Pitt, jag är fullt medveten om det. Vem gör det? Men då kompenserar jag väl lite med det för att jag är lite rolig då. Mm. Och så. Och driven kanske. Ja, men, och då, det är din kompensationsfaktor. Ja, men jag undrar så här. Jag undrar om de jag har varit tillsammans med, om de verkligen tyckte jag var snygg från början. Eller växte det fram? Mm, det kan det väl göra. Men det är väl viktigt också att man tycker att ens partner är vacker. Ja, och det kanske inte... Ja, det här utseendet ger insidan en chans stämmer väl kanske lite. Men som du säger, det kan ju växa fram, eller? Alltså jag tror att man kan vara snygg, men din personlighet gör dig vacker. Och sen med åren så blir ju synen sämre och sämre, så jag tänker det löser ju sig. Och du vet, när du och jag, så mycket som vi jobbar, när vi är 40, vi kommer se ut som den här löken. Det kommer se fruktansvärt. Vårt bäst föredatum. Alla skrattdrynker, alla jävla, du vet. Men jag vet inte hur man får mig på fall. Hade jag vetat det, då hade ju någon kanske fått mig på fall. Okej, så här har vi frysta potatisbullar. Det här är svensk husmanskost i sin vackraste form. Det finns inget godare än potatisbullar. Jag fann inte käka det här sen skolan. När jag var som fetast. Vill du veta min värsta grej som jag åt? Potatisbullar? Potatisbullar och så la jag ost på och grillkrydda in i ugnen och så doppar de i som smörig bearnaisesås, som färdig bearnaisesås. Det är typ alltså, det vi gör lite här nu. Det var ju vandrande cardiac arrest. Alltså hon fick det att se så enkelt ut att mosa dem. Ja men vi har den ju också kanske lite högt, eller? Men så då. Men hennes blev ju platta. Ja, men den är ju legat här en sekund. Aha. Det tålamod är ju som en handgranat. Men man kanske måste trycka nu. Nu jävla pressar. Oh. Fan, du känns att släppa musik igen då. Jättebra, jag är så taggad. Det här är bästa musiken jag någonsin skrivit. Pusselbitar va? Pusselbitar. Ja. Och nu är jag heller inte signad på majorbolag. Så det är liksom väldigt genuin musik. Hur går den? Inga jävla pusselbitar hamnar på plats. Och jag vill inte vara kvar där även om du är allt om vi två. Fint. Det är en kärlekssång. Är det det? Ja. Har vi några fler frågor, Hampus? Hur får man en tjej att fatta att det är slut på ett snällt sätt? Hur får man någon att fatta att det är slut på ett snällt sätt? Har du gjort slut någon gång? Ja. Och man har en diskussion. Alltså, jag har så seriösa svar, men man har väl en diskussion. Okej, vi rollspelar. Mm. Du och jag är tillsammans. Yes. Jag tror att vår relation är tipptopp. Grymt. Inga bekymmer. Mm. Allt är fantastiskt. Mm. Absolut. Okay. Vi ska liksom, du är min baby daddy to be. Med din big dick energy. Anis. Gör det, vispandes. Ja, han måste. Man måste göra något samtidigt. Ja. Man kan ju inte göra den här, vi måste prata. Okay. Det går inte. Okej, så du säger, älskling, jag ska vispa, kommer du hit? Mm. Är det du säger? Älskling! Då vet hon. Nu ska det vispas. Din tjej kommer se det och vet så här, när han står och vispar, då är det kodröd. Anis. Ja, berätta. Jag tänker på en grej. Aha. Tänk att vi har bara ihop. Eller hur? Ja, men vi har det ju fint. Ja, tänk om vi skulle få barn, vad fina barn vi skulle få. Ja, ena halvan. I alla fall. Nej, men det går inte. Jag ska inte skämta bort det. Okej, nu är det på riktigt. Ja. Du är ändå skådis. Nej, men jag känner att jag inte trivs i mitt liv just nu. Uh-huh. Det här är så jävla skitsnack. Det här är sånt, det är inte dig det är fel på, det är mig. Ja, men det är klart man måste säga det. Okej. Du trivs inte i ditt liv just nu. Nej. Varför inte det? Gör något åt det då. Ja, och jag har kommit fram till att det här handlar inte om dig. Nej.
Okay, vad handlar det om då? Det handlar om mig. Vad är det för fel på dig då? Och jag känner att jag behöver tid för att utveckla... Fan, nu bränner vi skiten här, helvete. Jag behöver tid för att utvecklas som människa. Och jag kan inte göra det just nu med dig. Så du menar att det är du som är problemet och det är jag som blir drabbad? Nu blir ju vi båda drabbade här, för jag älskar ju dig. Det gör du inte alls, inte om du ska lämna mig. Jo, men det kan, man kan älska någon för det. Nej. Det kan man ju göra. Nej. Joho. Då älskar du mig inte tillräckligt. Nej, det är ju sant i och för sig. Men lite min, ja. lite mellan. Men du hade lagt den, alltså så. Ja, men typ. Vadå, hur du då? Det är slut. Skit på det. Nej, jag skojar. På sms. På sms. På fax. Hörde du. Det funkar inte. Nej, men jag hade väl sagt... Vad grym du. Jag hade väl sagt någonting i stil med det du sa. Ja, men visst. Man måste ju det. Eller liksom, det är väl empatiskt. Ja, men jag... Man kan ju inte bara vara ett svin. Nej. Det är någon man älskar. Om man har det finns ju så här sketcher på Instagram. Som är så här, om man säger det man menar egentligen. Det är någon kille som är så här skitrolig sketcher. Mm. Som är så här, när han sjukanmäler sig. Då ringer han sin chef och bara, jag hatar jobbet. Jag skiter i det. Men om man hade gjort slut och varit ärlig. Mm. Hur hade det låtit? Nej, men det skulle ju börja... Alltså, jag hatar det här jobbet. Det är det. Nej, du ska göra slut. Du ska göra slut. Ja, med mig. Men du är ärlig. Inte det här jag behöver tid för att andas i min existens. Fan, Anis, kommer du ihåg vad bra det var när vi sågs? Varför pratar du norrländska? Kom du ihåg vad bra det var när vi sågs? Du var ärlig, du var fin, vi hade kul ihop. Vadå, är inte det längre? Och vi hade till och med bra sex. Ja. Nu? Jag är ju... Alltså, vi har ju inte haft en rolig stund på liksom... Ja, men veckor, månader. Du är liksom min största utgift i livet. Det här funkar inte. Du är min största kostnad. Fy fan vad mörkt. Jag älskar det, men det räntan och sånt. Har du sett vad Stefan Ingves har sagt? Alltså räntan skjuter fan i höjden. Men så för att svara på frågan. Det finns ju olika sätt att göra det på. Det finns ju en till taktik som är liksom att jobba till det. Vad menar du? Som många gör. Att man liksom... Alltså man gör slut... Nej, vi behöver inte. Man, istället för att bara dra av plåstret, vilket jag tycker är det bästa. Sen skulle jag inte våga vilja påstå att jag lever som jag lär. Men att man liksom blir lite distanserad och liksom... Ghostar menar du? Nej, men så. Svarar inte lika snabbt. Vill inte ses lika mycket. Ja, men så om att, ni bor i här, vad fan ska du göra? Inte titta dit. Så här, om jag ska bli dumpad. Låt mig ge er en playbook i hur jag hade föredragit att det ska gå till. Börja med att vara lite mer disträ. Var inte lika liksom kärleksfull. Tvärtom. Var ganska dryg. Mm. Få mig att känna, vad fan har hon på med? För att... Ja. Du vill alltså göra att personen gör slut med dig istället? Nej. Det här är om någon skulle göra slut med mig. Mm. Först ska de vara lite disträ. Och jag ska ana ugglor i mossen, som vi säger på fin svensk ordspråk. Mm. Och sen när jag har gjort det, och hon säger att vi måste prata. Mm. Då fattar jag vad det är som pågår. Och då kan jag liksom förbereda mig mentalt. Så när hon kommer till mig och säger, Anders, du är alldeles för dyr i drift, du skiter det här. Då, jag visste det. Förstår du? Annars kommer du som en box i ansiktet. Ja, men du säger ju riva av plåstret bara. Så det är ju det bästa att bara vara ärlig. Ja, men vad ska man säga då? Man kan ju inte säga, du, jag är inte kär i dig, du kostar för mycket, det funkar inte. Det kan man ju inte säga. Kan man ju. Nej, men det kan man ju inte. Ja, men då ska man ju in på vård. Det går ju inte. Nej, jag håller med dig. Och då är det ju bättre att vara skylla på sig själv kanske. Är du med? Alltså, jag är med. Jag försöker bara undra, hur kan man göra det så lindrigt som möjligt och smärtfritt som möjligt för en mottagande part? Ja, men det lättaste är ju att man gör så att personen vill göra slut med en istället. Nej, det är inte bra. Varför då? Då skulle du vara oskön. Nej, inte oskön. Bara helt inkapabel. Du bara så skiter på det. Ja. Har du gjort? Jag bara på mig. Varför det? Jag vet inte. Du kanske ska göra slut om du vill. Vilket jävla skratt han har. Det är roligt. Fick du en bild ur det? Börjar någon skita ner sig, då kan man ana ugglor i mossen. För då är det snart slut. Och så fattar man ligger i soffan och kollar på Robinson. Och så bara bajsar man. Jag sket ner mig. Ja, men gör man det nog många gånger då? Till slut kommer ju personen lämna en. Ja, men efter en gång ska du ju liksom redan där. Inte en gång. Om du är tillsammans med en tjej och hon bara...
bajsar ner sig. En gång man bara, åh, det händer. Ja. Men om man gör det liksom frekvent. Ja, då, är det en dealbreaker? Nej, det är inte. Om det inte är liksom ett ingen medicinsk. Nej. Utan hon bara, jag orkar inte gå till toaletten. Vad lättare att bara dra i byxan och duscha sig. Ja, då drar jag. Då drar jag. Mm. Helt klart. Så där har ni det, mina damer och herrar. Det bästa är att göra slut. Skit på er. Jag vet inte om vi är så bra på det här. Varken matlagning eller bra tips när det kommer till att göra slut. Vad gjorde vi av rekorna? Oh, just det har vi glömt. Här står de bara. Nej. De fan var... är rekorna? Hade du dem i återuppdrag? Men jag tror att det här kan bli det godaste jag har ätit i mitt liv. Typ. Jag älskar potatisbullar. Så nu kanske du är tillbaka i potatisbullsfasen. Röstig, det är bra grejer. Vad fan är det? Det är sådär också potatisvariant. Eller, och vad heter det? Råraka, heter det så? Ah, det är också lite potatis. Det är också liksom någon sån. Det är väldigt bra. All right. Okay. Räker. Hackar vi räker? Hackar räker? Nej, man ska bara lasta på. Om man bara öser lite. Det här kostar det godaste. Okej. Okay. Jag tror att det här kommer smaka helt gudomligt. Ska det. Vi låta herrarna också kliva in? Men hon hade något grönt tjofs på sin. Det var någon grön grej. Dill. Var det dill? Nej, det vet jag inte. Nej, hon hade gräslök. Men det känns ju så här, havet, dill, kräftskiva. Det är fan den bästa jävla traditionen vi har, kräftskiva. Jag fan vad älskar det. Jag har aldrig varit på kräftskiva så. Skojar du? Nej, men arab. Ja, men det är ju det roligaste som finns med kräftskiva. Vad gör man på kräftskiva? Men vadå, man kan väl gå på kräftskiva för det? Det var liksom björn. Är det? Eller måste jag anordna? Men vad är en kräftskiva? Du samlas på en plats med stort bord, häller upp sjukt märkligast liksom pynt. Och så bara det är sådana röda pynt. Ja, exakt. Kräftskivepynt. Ja. Och så bara slafsar ni i de här insektsliknande små varelserna och alltså, sörplar dem och samtidigt som ni dricker snaps. Berra var på en sån. Han började beställa en kebabtallrik på Fedora. Nej. Jo. Men det är liksom kräftpaj och men det är ju man får bli lite mätt. Nej, men du alltså mitt rekord är 86 skivor kräftor. Ja. På en kräftskiva. På en kräftskiva. Mm, och det är bra. Men det är ju vadå 86. Mm. Skalade du 86 stycken? Ja, jag satte 4-5. Alltså är det sådana med klor i det? Nej, det är hummer. Nej, klor grejer. Ja. Klor, fast mindre. Blev du mätt? Nej. Nej? Men ja, dagen men efter. Då sköt du på det. Ja. Då gjorde du slut med tjejen. Okej, grabbar, kliv in. Ni glömde ju det viktigaste. Vadå? Ni måste ha löjron på er. Nej, vi måste. Det var... Dill. Ni kan inte ha utan dill. Okej, okay. Tack så mycket. Jag säger ju dillen, vet du. Jag tar dillen, du tar löjron. Okej, okay. Våran matkorrespondent Kristoffer Schaus. Och lite så citronklyfta vid sidan. Okay. Är du hungrig eller vad grejen? Vad fan? Men Schaus, när kamerapersonalen det, börjar svälta bakom kamerorna. Det är Schaus, min tyska nya anställd. Han är så jävla tysk. I att han är ytterst korrekt i allt han gör. Alltså att vi inte gör det här enligt recept. Det förra gjorde vi inte enligt recept. Det äcklar honom. Han är nästan lite anal liksom. Nej, men det är hans främsta egenskap. För att ta det butcher knife istället. Det är liksom hans bästa egenskap för att han saker blir korrekt. Mm. För det gillar han när saker är korrekt. Ja, men det är ju fint. Det känns inte som att du följer recept. Typ nu när du skär åt det hållet och inte åt det hållet. Det gör ont i hans själ, kan jag berätta för dig. Om vi gör så här då, oj. Då dör han nu. Nu blev det en mindre. Ja. Och så skiva över dem. Kameran dog. Han kommer explodera nu. Man kan ju också bara göra så här. Ja, det kan man. Mina herrar, varsågod och kliv in. Jag gillar faktiskt inte att följa recept. Tror det eller ej. Jag hatar recept. För att de berättar för dig vad du ska göra, eller vadå? Ja, men jag vill kunna experimentera. Vad hände i barndomen? Exakt. Här, varsågod. Den är till dig. Ja, tack. Vad tror du? Jag tror på det här, vad tror ni? Det ser riktigt bra ut. Ja. Nej, men det här är absolut det bästa jag lagat i år. Ja, det här vill jag laga till en tjej. För jag tror hon hade blivit imponerad. Mm. Ja, gud ja. Eller tror du att du är dum i huvudet. Eller skiter på sig. Ja. Mm. Alltså, det var gott. Det är bara någon idiot som har gjort såsen. Alltså, det är mycket parmesan. Men jag tycker allt med löjrom smakar väldigt mycket löjrom. Ja, men jag tror att såsen jag gjorde var det som fuckade hela skiten. För det är liksom mer parmesan. Eller? Mm. Kanske lite mer salt också. Men det är definitivt godare än pizzorna. Ja, det är framsteg. Absolut. Jag tycker det här var väldigt gott. Jag är stolt av oss. Vi kanske inte hade bjudit någon på det. Som jag bryr mig om. Nej. Utöver er då. Mm. Men det var gott. Men ni får det var betalt. Ja, det är sant. Men potatisbullar, det funkar till allt. Du hade nästan kunnat skita på en potatisbulle. Helt klart. Ja. Fan, bra. Så jävla gott. Vad tyckte du? Alltså visuellt, 10 av 10. Mm. Smakmässigt. Not so much.
Då hade jag blivit besviken om jag hade fått in den här. Så? Restaurang. Ja, varför? Hade du reklamerat eller? Hade du sagt liksom, det är något fel på min potatisbulle smögenräka? Jag vill ha lite mer krisp kanske. Det här, alltså stekytan. Det kan vara nog från att jag hällde en liter olja i våffeljärnet när vi gjorde pizzan. Just det. Ja. Men vi tackar. Ja, mycket bra. Okej, vi ska sadla om här och medan vi gör det så kan ni titta på nästa recept. Det som är dime cheesecake. Och i det här fallet i glas. Jag älskar ju cheesecake i glas. Det är verkligen smidigt, snyggt och lätt att slänga ihop. I just den här så har jag digestive kex. Nej, inte kex. Min cheesecake-kräm, karamelliserad mjölk, dime-bitar såklart. Och sen så toppar jag den med lite jordgubbar. Okej. Okay. Alltså det är för krångligt. Ja, men vi har receptet i text här av våran tysk. Alltså liksom, vad är det här? Läs det här. Dolce de leche. Ja, vad är det? Dolce de leche, dolce de leche, dolce de leche, dolce. Ny de musik, leche, den 26 april. Dolce de leche, snart nära dig. Okej. Alltså, TikTok-recept är så jävla... Ja. Okej, men nu ska vi läsa här. Blanda 150 gram, det kan du göra. Ja. 150 gram färskost, då har du där. Det är inte crème fraîche, nej. Färskost, ja. 150 gram. Okej, okay. Den här väger 200 gram. Så ta bort 50. Så ta bort lite. Och vad fan, du har ju guldbestick, människa. Det är on-brand. Ja, det är verkligen on-brand. Åh, helvete. OBH Nordica, designing good life. Allt för lägenheten. Allt för lägenheten. Okej, okay, där går ju gränsen för. Då. Right. Ja, så 150 gram färskost. Vad är färskost? Det är ost som är färsk, tror jag. Ja, men den kan ju inte vara färskare än osten. Nej, det är sant. Jag vet inte. Men det är gott. Ja, det är ju... Vad heter det? Är det cream cheese det heter på engelska? Ja, precis. Det är så jävla trevligt. Det är väl det man kallar Philadelphia. Eller Philadelphia är väl ett varumärke, kanske? Förmodligen. Eller? Det här är Eldorado färskost. Det här är Eldorado färskost. Philadelphia är för dyrt. Mm. Och ni har, som sagt, ränteläget och sånt. Okej, okay, sen behöver vi... Vi behöver, kan jag få en och en halv deciliter grädde? En och en halv deciliter grädde, visp. Vad är det med den där? Hur många deciliter? Två och en halv och så lite borta, så typ ja, en och en halv kvar. Tjoffa i skit. Sen vill vi ha en till två matskedar strösocker. Det är det jag hatar med liksom matlagning och bakning. Det är att det är så precision, det är så här en och en halv till två. Det är så jävla noga. Ja. Har du... Vad sa du? En och en halv. En till två. En om till det står en till två, är det en eller två då? Det här är en. Ja, ish. Och sen en till. Och en för kärlek. Ja, det är bra. Och sen skulle jag vilja ha en tesked vaniljsocker. En tesked vaniljsocker. Varför finns det två olika socker? Ja, det är vaniljsocker. Ja, okay. Och olika skedar också. Mm, bra. En tesked. Ja, jättebra. Som att du aldrig gjort något annat. Typ. Och vispa med elvisp, det är där jag kommer in. Kör! Med min Big Elvisp Energy. Ja, det har du. Har vi några andra frågor så länge, Hampus? Ja, när ni går på dejt. Ja. Eller när du gick på dejter, Hampus. Ja, innan du börjar känna. Vad söker ni? Alltså, jag vill skratta av stolen. Och samtidigt som jag kan beundra någons skönhet. Mm. Det är den kombon jag vill ha, tror jag. Jag vet inte, jag har varit singel för evigt. Ja, men hur hade jag vetat, då hade jag ju gått och hittat det, jag tänkte. Jag har inte gått på dejt på 100 år. Vart går man nu för tiden? Alltså senast jag gick på dejt var det liksom Leos Lekland. Det är en bra dejt. Det är att du tar med en tjej på gig, stand-up gig, typ på Brunnen. Skitmysigt. Är du sjuk i huvudet? Vadå? Jag har gjort det. Jag har gjort det. Nej, men du tar ju inte med henne på ditt gig. Jo! Så du sätter dig där, har skrivit en ny femma, ska gå på Brunnen. Nej, inte en ny femma. Då har jag ju bara säkra kort här. Okej, men säkra kort. Och ofta typ så här, jag lägger det när jag headlinar. Det är ändå lite big dick energy. Ja, det är det verkligen, men fy fan. Kvällens headliner, Anis Dondovin. Hon bara, wow, det är han. Shit. Men gör du då som så här, hej, vill du gå och titta på mig? Eller så här, jag ska bara förbi här. Nej, typ kan så här, vi göra det lite snabbt? Nej, typ så här, jag har styrt upp livets kväll. Ställ inga frågor. Mm. Börja med middag på en poko. En timme maximum där. In en taxi till Brunnen. Kör, och då kommer jag till andra akten. Kliver upp, river. Okej? Okay? River. Det är ju väldigt high risk, high reward. Ja, det är det verkligen. För om jag bombar, om du bombar, då ser jag ut som en kuk. Ja, men alltså, det kan ju bli fruktansvärt. Ja, hemskt. Men då ser jag till att inte bomba. Det är liksom det bästa sättet kanske att säkerställa att man hämtar sitt A-game. Ja, men du visar ju verkligen var skåpet ska stå. Ja. Det är så här, det här jag gör. Jag käkar här, jag jobbar här. Jag drog ju också, jag har ju massa skämt om att jag så skinka på en tand som heter Jeanette på Tinder. Det var inte jättesmart att dra det skämtet när hon, för hon frågade efter, hon bara, men hur sant är det här? Och jag bara, vem fan är Jeanette? Ja, hon är från Västerhaninge. Nej, men... Men det gjorde jag. Men man går väl ut och äter, och sen om det känns bra, då kanske man nästa gång lagar mat hemma hos någon.
Men det känns som att du strukturerar det här som ett jobb liksom, så här. Först går vi hit till den här bra restaurangen, sen kollar du på mig när jag kör. Och sen efter går vi och bowlar och dricker drinkar. Är du bra på bowling då? Jag är ass. Men jag förlorade sist. Alltså jag är dålig. Ja, du är dålig. Ja. Ja, ja. Men det är bra, för då, det är lite charmigt också. Om du går upp på Ace stand-up-gig och sen går det bra på bowling. Men jag har vissa, så jag kastar väldigt tekniskt. Jag har en helt sjuk skruv. Men när jag striker så är en av sju kanske. Mm. Men när den väl striker då ser ut som en kung. Mm. Och som att jag vet vad du på med. Ja, men vad fan. Så det är liksom blandade känslor. Nej, jag har ingen aning om jag skulle liksom på dejt. Nej. Hade någon lagat... Jag tror att den närmaste vägen till hans hjärta, det är via magen. Magen? Mm. Alltså sist... Får jag käka något på en restaurang eller något? Eller typ det här? Alltså jag var på dejt. Nej, jag vill säga. Jag var i relation. Det här pratade jag om i podden finns länge sedan. Smaka med fingret. Du kan ta härifrån. Det var helt otroligt. Jag var i relation. Jag hade varit och danstränat i 8 timmar. Mm. Let's dance. Ja. Jag kommer hem, då bodde jag lite mindre på 34 kvadrat. Men hela lägenheten var städad. Det var mat på bordet, en otrolig pasta, tända ljus, läsk, Coca-Cola och bara... Alltså jag blev så glad. Alltså jag har aldrig blivit så lycklig i mitt liv, tror jag. Och då sket du på något sånt. Okay. Det är slut, baby! Krossa detektivkex, du på sig. Jag är med i detektiverna. Du är med? Det börjar nu, va? Ja, det börjar sändas den... den 19 april. Vilket är efter det sänds nu. Ja, det är nu. Hur krossar man digestivkex på bästa sätt? Vad ska man smula ner den? Oh, fan, jag är stark. Känner du en big dick? Vad är det? Det är det. Du bara... Det var kul. Det kanske kommer finnas smak av räkor. Och det är inte från räkorna. Fan, du är rolig. Du är ju fan komiker. Oh. Alltså stand-up comedian. Ja, jag du kör ju stand-up nu. Ja, det är kul. Vart kan man se dig? Nej, men jag giggar på olika klubbar och grejer. Jag försöker bygga upp en bra show. Men vi ska ut på turné. Jag och Kejo. Du och Kejo ska ut på turné? Ja, vi ska ut på en... Den heter The Farewell Tour. Okej, vem ska ni ta farväl av? Vi ska ta farväl av våra poddlyssnare. Efter 7 år av podd. Ska ni ha ihjäl då? Nej. Nej, vi ska säga hej då. Du har haft en podd i 7 år med Kejo. Ja, och det, ska vi avsluta det är skittråkigt, men vi ska avsluta den. Men då vill vi go out with a bang. Så vi ska på Sverige-turné. Sverige? Okej, vi kommer lägga... Har biljetten släppts till det? Ja, det har det. Vi kan lägga länken i beskrivningen. Fan vad fint. Men om du... Säg att ni gör den här turnén. Hur länge pågår den? Ja, vad är den? En månad? Men när är det liksom slut? När åker ni ut? Ja, men vi åker ut i augusti, vi är klar i september. Okej. Okay. Så att du kommer hem i september. Ja. Och så startar Kristina en podd med en annan kille. Inte mig. Jag har redan en podd. Men vad får du för känslor då? Vad heter den podd? Fråga till kompis. Ja. Okej, hon startar en ny podd med en annan kille som heter Fråga åt en vän. Med Hampus Nessvold. Med Hampus Nessvold. Är det din ärkerival? Nej, men han har samma namn. Ja. Det hade gjort ont. Det hade gjort ont, va? Det hade det ju. Hade du känt så här, vad var det fel på? Vad fan håller du på med? Ni sköter ju fan digestiv i kex i hela köket. Ja, men det är okej. Vad gör du? Men du behöver inte sopa upp dem. Men vad gör du? Det här är jättebra. Nej, det hade svidit. Det hade fan svidit. Men det hade hon aldrig gjort. Men det är ju liksom 7 år av podd. Det är klart att det... Vad pratar ni om i den podd? Nej, men alltså vi drar skämt. Vi får in frågor från folk. Får gå till kompisfrågor. Och sedan så drar vi skämt på dem. Helt enkelt. Lite som löser problem då. Ja, exakt. Okej. Okay. Men när kommer sista avsnittet då? Men var vi först? När släppte ni det? Visst, det var inte 7 år sedan jag började med det här. Nej. Så ni var först? Original. Original gangster. Nej, så 7 år har vi kört. Det är helt sjukt. Åh jävlar. Ja. Gratulerar. Så, farewell tour. Jag tror det kommer bli grym. Okej, toppa med färskostkrämen, karamelliserad mjölk och hackade jordgubbar. Så nu ska det liksom sån här i här. Har du sett en sån här större kniv än det här i ditt liv? Alltså, vad har du den till ens? Det här är för att så skära av ben. Är han... Hannibal Lecter. Din förra anställde, Kalle. Gislander. Ja, han ligger här bak i förhållandet. Han ska bli Vagu. Ja. Men kul ju. Lycka till. Men jag tror vi skulle haft med digestiven nu för att göra ett lager till emellan, va? Det kanske vi skulle, ja. Jag tyckte det var så här lager på lager hon gjorde. Nej, eller? Jo. Vi kollar på tysken. Kolla på tysken. Är det här cheesecake? Alltså, är det det cheesecake? Det är? Alltså den här, det jag vispade. Är det så man gör cheesecake?
Det visste jag inte. Ville du bli trollkarl? Jag trollade som trollkarl professionellt i så här 8 år. Är det, kan du visa ett trolleritrick? Nej, här, vad fan ska jag göra? Okej, okay, vad ska jag göra? 1, 2. Åh! Oh! Alltså jag såg ju vad du gjorde. Du kanske lite ringer oss. Varför ska jag sluta? Var du en bra trollkarl? Ja, men jag var helt okej. Okay. Det var mer show. Var fattar. Nej, jag vill vara komiker. Vad gjorde, började du med det liksom för att skaffa brudar? Ja, jag var 12. Vadå, jag blev DJ för att jag ville halva gäris. Var det så? Ja, typ. Funkar det då? Nej, horribelt. Det blev en karriär. Var det samma med trollkarlen? Nej, men alltså, det var ju bara för att jag ville ha uppmärksamhet, tror jag. Men vart var det? Ja, men så runt i Värmland och grejer och så här. Sen började jag med YouTube-grejer. Var du liksom Värmlands hetaste trollkarl? Ja, alltså absolut. Vart giggade du liksom? Ja, men först var det så här barnkalops och sen blev det företagsgig. Och sen blev det så här på ski, after ski. På after ski? Ja, jag hade en stående show på Branäs skidanläggning i 3 år. Branäs skidanläggning? Jag hade hört något vitare. Var det liksom bra gage? Ja, men alltså... Vad tjänar man som trollkarl? Vad får man för ett trollkarlsgig? Ingen aning. Alltså, jag var ju typ 14, vet du. Aha. Så jag tog väl liksom någon tusenlapp för ett gig, liksom. Det var ingenting. Nej, nej. Alltså, jag skaffade bolag för när jag var 14. Ja, visst, du är fan driftig. Men du har ju också anställd och grejer, väl? Inte nu längre. Varför inte det? För du tog för lite betalt över Atlanten. Det är fan företagsekonomi 101. Jag ska ut och gigga, turnera nu. Men vad gjorde du då? Sparkade du din anställd då? Jo, jag ska göra Let's Dance. Ja. Och så bara sa jag, du, jag ska bara göra den här grejen. Det går lite snabbt. Du trodde du skulle åka ut? Ja, jag tänkte och du ut. Vann? Går och vinner skiten. Så han satt och skrev manus bara där. Sen när jag kom tillbaka, han bara, fan vad kul, kan vi filma nu? Och sen säger jag, nej, jag ska iväg och spela in den här serien. Så sitter han och fortsätter skriva. Bara, jag fortsätter skriva manus. Och så kommer jag tillbaka och sen bara, du, jag ska segla över Atlanten. Han bara, nej, alltså, nu är det bra fan. Nu. Jag så jag har inte haft tid. Det var lite som att skita på sig framför sin flickvän, skulle man kunna säga. Ja, men lite så. Och så bara gick han. Det är svårt att sparka folk i Sverige, skulle du veta. Det är så. Det fick jag lära mig av anställda folk. Jag kan inte bara sparka dem hur som helst. Va? Det vill jag inte göra, de är helt otroliga människor, jag älskar dem. Gör något sjukt, hörni. Jag vill typ anställa en till. Men jag vet inte riktigt vad jag skulle ha en till. Eller hon. Tänk om du skulle ha mig som anställd. Åh, för fan. Som en butler. Alltså, du hade ju... Du hade gått och tvättat min bil. Du hade ju kört skit. Aj, ja, du hade gått in i väggen. Då ringde 6 på morgonen. Vi satt ju här innan vi började spela in. Och jag och tysken gick igenom lite release-schema. Den här videon, vilka videor, där, lalala. Du satt ju på att bli utbränd av att behöva det. Liksom, och det har inte klarat av ditt tempo. Jag undrar om folk förstår. Jag tror inte folk fattar. För att så här, du snackar ju såklart om, som du säger, liksom, ja. Så här med... Ja, men om du har någon i din lägenhet eller du jobbar och du gör mycket grejer och det är radio och musik och allting sånt där. Men jag tror många tror att det bara snack. Många kan nog tänka så här, han säger sånt. Och jag tror inte folk förstår hur vad som krävs för att göra en bra YouTube-video. Exakt, men för vi som känner dig, vi vet ju att det är liksom jobb fan hela jävla tiden. Ja. Alltså du kom ju in här med ett nytt projekt som du höll på med. Ja. Och så säger han där, vad fan när gjorde du det här? Och du bara säger, ja men vadå, nyss? Eller vadå, nu är nästa grej. Ja. Så du håller ju på så. Men det är kul fan. Jag gillar att spela golf. Är det så? Du måste vara riktigt rik för att ha tid att spela golf. Ja, eller inte ha så mycket utgifter. Inte ha så mycket alltså utgifter. Det är riktigt. Alltså jag har konstaterat att rika människor, de gör saker som kräver mycket tid. Jagar, spelar golf, vinprovning. Alltså sånt är liksom... Alltså det, du beskrev liksom min perfekta pension. Ja, du måste bli hedgefondmiljardär. Men jag tänkte bli det. Ja. Jag ska bara veta vad en hedgefond är först. Ja, det är bra. Ingen aning. Vad är nu då? Mer sån här va? Ja, jag kan ta ett till lager. Du säger som att det är till dig det här. Ja, jag kan ta ett till lager. Gärna lite mera. Har ni florsocker, vanilj? Och sen har du klagat på varje maträtt också. Hampus! Men varför var henne så här fina våra sig liksom? Har vi några fler frågor? Om man pippar i skogen, är man uteliggare då? Det är ett bra skämt. Har du pippat i skogen någon gång? Nej, jag har fan inte det. Nej. Det känns lite ohygieniskt. Nej, men alltså, det är ju verkligen frisk luft liksom. Vet du vad? Det här är intressant. För att folk snackar om så här. Det är typ folk får fråga alltid mer om jag har haft sex i min bil. Ja. Och det har jag inte. Va? För jag äger ju för fan en säng! Ja, men... Eller vadå? Jo, men vad kostar din säng? Mycket. Ja, men jättemycket vad kostar din... Va? Ja, jag köpte en ny säng precis. Okej, blipa. Det är fan helt sinneskigt. Men jag fick halva pris, ska tilläggas. Hur bra sover du? Hur många timmar sover inte du? Inte så bra som den kostar. Alltså inte så nära om jag ska vara ärlig. Den kostar 5. Ja, och hur gott sover du? Jättebra, 9 timmar per natt. Det är jag som är idioten, för jag sover 6 timmar per natt. Jag mår skit. Men man, nej. Herregud. Men så är det. Men nej, jag förstår inte. Alltså, det kanske är för att det är fet. Vadå, att du sover dåligt? Nej, att jag inte knullar i bilen.
Alltså det är inte en fat friendly activity. Men din bil är ju för fan en pansarvagn. Ja, det är sant. Ni hade ju kunnat varit en hel familj där. Sjukt att ha sex med hela sin familj i en bil. På dans. Fick bilder i huvudet jag inte ville ha. Det var inte det jag menar familjebil. Skitsamma. I like how you think. I like. Okej. Okay. Ja, men fan, jag tror vi har något. Alltså det här får man ligga på i bilen. Eller? Kommentera den Erik, kvinnor. Alltså blir ni lite... Får man ligga av det här? Rycker lite i baguetten, eller vad säger man? Eller ja. I baguetten? Nej, du fattar. Ja. Vi har vi glömt något, ja. Jag vet inte, han pekar på något. Diamond. Dime? Vad fan är dime på det här också? Det står ingenting om dime i din beskrivning. Vad gör man med diamond? Man hackar den. Ja. Du måste skala. Varför köpte du inte en stor dime? Nu måste vi skala alla små. Kommer vi ta ett år? Det är tysken. Du ska ha många små. Ja. Är de små får man ta två. Du ska skala varje en och en. Tills dina fingrar blöder. Toppar man med dime? Är det liksom det sista man gör? För du har inte skrivit in det i dina instruktioner här. Nej. Jag vill reklamera. Jag vill lätt som skulle lära för gräsen. Och vi glömde också karamelliserad mjölk. Vad fan är det? Är den också på toppen? Det behöver man inte. Jo. Vad är det? Det vet jag inte. Men jag tror att det är mycket kalorier per 100 gram. Ja, det är det vi vill åt. Det är det vi vill åt, jag antar. Ja, men det är väl det efterrätt till för. Att gå upp i vikt? Ja, eller? Kanske. Jag käkar ju inte efterrätt. Nej, jag äter för mycket efterrätt. Det förstår vi. Men jag undrar... Finns det liksom... Alltså har du sett att så här mukbangs är stora nu igen? Hon, Lisa Sidén, går helt bananas. Va? Ja, hon käkar så en hel alltså annan. Gör folk det igen nu? Ja, det är jättestort. Jag vet att Lina Ahlborg brukar käka sushi typ. Ja, men nu har det liksom spårat ur på TikTok. Och då äter de liksom så här 50 bitar sushi. Va? Ja. Och så får hon liksom lite skit. Vadå? För vadå? För att det är någon så här mathets typ. Men det är väl inte mat... Eller vänta, va? Alltså det är typ så här att hon bara, jag kan äta mycket som helst och inte gå upp i vikt. Det var något jag läste i Expressen. Ja, ja. Jag vet inte exakt vad det var. Ja, men så kan det väl vara. Det är väl metabolism och grejer. Det är väl, ja. Det är väl möjligt. Men, vadå, man kan men vem är det som tar vid sig, undrar jag? Ja, det var en jävla bra fråga. Alltså, jag förstår det. Jag som överviktig man tar inte illa vid mig. Ät på det. Nej. Har du mukbang någon gång? Kanske någon gång. Men det är inte, jag är inte så mukbang jag med. Nej. Vill jag inte tro. Jag är mer en dulce de leche kille. Dulce de leche. Just det, vart fan tog den vägen? Det är det som är karamelliserad mjölk. Ah. Jävla ord alltså. Dulce de leche. Vad det är väl en glass. Vad betyder det? Hej Google, har ni en sån där? Nej. Fan. Det är väl en glassort, eller? Ja, men det är väl det som är i glassorten. Dolce de leche. Ja. Så dolce betyder glass. Det är väl dulce? Ska den vara brun? Det är karamelliserad mjölk. Jaha. Vad luktar det? Det luktar ingenting. Vad tyckte du? Det ser ut som kattmat. Mm. Men alltså, efterrätt är det en jävla märklig. Det här ser ut som det som är plopp. Så. Det ser ut så här. Aha. Är det det? Kan det vara. Det är väl det? Är det det som är... Är det dime... Är det det vi gör nu? Lite plopp? Nej, men alltså, skojar du? Det här är wow. Jävlar. Nej, men gud. Underbart, menar jag. Älskar. ASMR. Det är så här de gör ju. Nu är du tillbaka till bilen. Med familjen. Har vi någon sista fråga, Hampus? Hampus relationsstatus, eller vad heter det? Det här är som sätta plus på Aftonbladet, eller vad det heter? Ja, just det. Hur är din hälsa? Hälsan? Fyra. Är det så här bra, men så här lite skavanker, men bra. Ja, du haltar lite. Eller lite grann. Ja. Skål. Skål. Okej. Okay. Eller? Ja. Eller? För fan, det här väcker tjockis i mig på nivåer. Det här är varför jag är överviktig. Det är exakt den här känslan. Vad säger tjockisen? Alltså, wow. Jag hade typ velat... Stoppa den i en sån här smoothie-maskin och sen dricka den med ett sugrör. Men min kropp är liksom för liten för det här, så jag känner ju nu att hjärnblödningen är farligt Ja, vi hade för lite insulinsprutor där. För eventuell diabetes. Jag tror, det här är så jävla onyttigt tror jag. Nu är det sån två. Nu gör jag det här sån ass. Okej, nästa Hampus. Kärlekslivet? Nej, fem. Fem. Hur gammal är du? Vad är motsatsen till ass uppåt? Brazilian buttlift. Brazilian buttlift. Ja. Vad är, nej, jag skojar, det är inte alls. Fem är bra, men fem är bäst. Men liksom, hur länge har du varit tillsammans? Fem år typ. Mm. Och hur gammal är du? Behövde du tänka efter på? Men gud, vad fan är jag? Vad är du, 90? Du, men gud, jag är 96. Då är du 25. Du fyller 26. Nej, men 26 fyller jag betalt, tror jag. Du fyller... Vart är mitt lägg? Jag är 93. Vad ska du med ditt lägg till? Där står det ju bara 96.
Idiot. Men okej, jag är lite tre, jag fyller 31. Vad är 31 minus 3? Jag tror du står på bank-ID. Du är 28. Och du fyller 28. När fyller du? I december. Du fyller 28. Det gör du. Okej. Okej, du är liksom, och du är ändå från liksom Slätta. Mm. Är du från Sunne? Mm. Är du från Sunne? Mm. Från Karlstad? Vet du det? Men du utstrålar, du luktar för fan Sunne. Motorolja och sån T-röd. Hur fan vad Camrem Aura. Alltså det var så men, jävla gott. Ja, det var helt sjukt. Men då är min fråga, alltså där du kommer ifrån, där skaffar man ju barn när man är liksom 18. Mm. Annars är man ganska misslyckad. Mm. Nu så är det ju lite. Körkort, barn, mm. sen är man klar. Alltså folk har gjort det där innan de har 18. Och sen efter man skaffar barn, då säljer man och köper grejer på Facebook Marketplace. Barnen, nej. Men... nej, jag vet. Alltså det är helt sjukt. Men vad säger din biologiska klocka? Ja, men den har, alltså som snubbe har man ju längre tid på sig med sånt. Så är det ju. Men jag har ingen stress. Nu gör jag lite dulce de leche. Chillar ett tag. Men kanske, vadå? När ska man ha det? Är din tjej yngre än dig? Ja, men jag säger att jag skulle ha barn om 4 år. Vad säger hon om det? Ingen aning. Där ska du fria till henne. Ja, men gud, nej, men nu låter det som... Nej, men det här går inte. Nej, nej, det är för mycket val. Det är för mycket val. Nej, men vadå? Om du skulle fria till din tjej? Jag kan ju inte välja hela mitt liv. Jo. Nej, men nu står jag och gör dulce. Hur mycket hade du varit beredd att lägga på ringen? Jag träffade en tjej en gång. Blipa priset. Alltså, jag tror hon drev. Eller jag tror antagligen hon drev. Men hon visade mig en ring. Nej. Men det kan man inte lägga på ringen. Nej, alltså då hade jag rånat henne. Men det är helt sinnessjukt. Ja, det men det finns det. Folk som köper sånt. Ska vi låta grabbarna komma in och smaka av sig? Ja, sista? Kom. Och sen måste du ta bort den för mig, för jag kommer slakta hela. Dra åt... Fy fitt. Var det gott eller? Fan vad gott det var. Det är sjukt va? Munorgasm. Eller hur? Verkligen. Vad säger tysken? Det här var sinnessjukt gott faktiskt. Det här är munch. Det här är alltså, jag röker inte gräs, men om jag hade rökt gräs, då hade jag ätit sån här efter. Mm. Tackar för funderingar. Det var bra att ni följde receptet. Ja, jag håller med. Alltså den här rommen. Du står där. Helt jävla sinnessjuk. Att du väljer aktivt, därför att du är smal och gör fel. För du väljer att äta det där. Jag vill dricka upp det här, kan ni spara lite till mig? Mm. Men du äter det som ett snack. Mm. Är det någon annan som äter liksom så här? Rom som snack, det är rom på gång. Kommentera där nere. Och prenumerera på kanalen. Ja. Jag kommer länka han på sociala medier i beskrivningen. Gå in och köp biljetter och stand-up och allt vad det är. Gud, tack för att ni har kollat. Fan, jag gillar oss så tillsammans. Ja, men det är kul det här. Det känns som att jag skulle kunna hålla på så här i 3 timmar till. Ska vi köra 3 timmar till? Nej, jag kommer få hjärtinfarkt. Nu kör vi 3 timmar. Tack för all kärlek, tack för all support. Och vi, ja, bra. Kolla, där är min telefon, Dolce de Leche. Hej då! Prenumerera på kanalen. Tack för all kärlek, tack för all support. Och vi ses när vi ses. Mother Baba. Hej, hej, hej.